Många har ju försökt ställa om och istället för att ställa in, som kungen var inne på tidigare, med mindre grupper, digitala träffar, lokala tävlingar och så vidare. Men det är ju ändå så att många scoutläger, hajker, träningsläger, kupper och så vidare har fått ställas in. Carolina Klyft, som vi för några år sedan var vana att se i landslagsdress på tävlingsarenor runt om i världen, hon är numera verksamhetschef för det nationella initiativet Generation Pepp, som är en icke-vinstdrivande organisation som arbetar för att sprida kunskap och skapa engagemang kring barns och ungdomars hälsa. Vi har med oss Carolina Klyft nu. Välkommen till Studio Friluftsliv. Men tack snälla. Ni på Generation Pepp har under det här året varnat för att pandemin accelererat en redan akut och olycklig utveckling mot fysisk inaktivitet som kan leda till förödande hälsokonsekvenser på sikt. Jag citerar en debattartikel som ni har skrivit där. Vad är det ni egentligen menar med det här? Nej, men det är ju så att barn och ungas hälsa redan innan den här pandemin står inför ett så stora utmaningar med allt fler barn och unga som blir mer stillasittande och äter för lite av det kroppen mår bra av. Och redan innan pandemin så såg vi negativa trender kring att, ja, att barn helt enkelt rör på sig allt mindre. Och det här har fördjupats på en del sätt under den här pandemin, där en del barn och unga tyvärr har blivit ännu mer stillasittande, alltså i alla fall en femtedel av det som vi ser i våra rapport, PEP-rapporten. Sen är det de som också har rört på sig mer, som vi har varit inne på här och hört om. Peter och Ingela berättar om att man har varit ute mer i skog och mark, men det gäller inte alla barn och unga, och en hel del har haft känt oro, haft mer stillasittande skärmtid och haft mindre fysisk aktivitet. Mm. Du är inne på den här PEP-rapporten, en rapport som ni gör årligen när ni kartlägger barns och ungas vanor kring både rörelse och kost. Vad visade den för 2020? Men generellt sett så kan man säga att nivåerna på hur många barn som når upp i rekommendationerna kring 60 minuters fysisk aktivitet, som är väl grundade rekommendationer från WHO, och det ligger kvar på 2 av 10 barn i Sverige generellt sett. Sen kan vi se då att tittar vi på tonårstjejer till exempel, så är det bara 1 av 10 som rör sig enligt rekommendationerna. Och vi ser också att om vi tittar på kostråden så är det också få som når upp rekommendationerna. Men sen tittade vi då specifikt på frågor kring pandemin, och där vi då kan se och konstatera att en del upplever att de också har varit än mer stillasittande under pandemin. Och vi kan också se lite grann vad det beror på. Vi tittar ju även på skärmtid såklart, och där kan vi också se en korrelation mellan fysisk aktivitet. Har man hög stillasittande skärmtid så har man mindre eller färre tid till fysisk aktivitet. Och det kanske vi alla kan tänka in oss i. Vi har ju bara 24 timmar, och någonstans när man lägger mer tid på någonting så är det något annat som försvinner. Och för en del barn och unga så blir det den fysiska rörelsen som blir hämmad. Ja. Men om vi backar då till innan coronatiden i våra liv, hur såg utvecklingen för barns och ungas rörelse ut då? Men vi har väl sett, nu tittar man ju väldigt mycket på barn och unga också, det kommer ju mer studier hela tiden, men vi ser ju en negativ trend om vi tittar från de studierna som har kommit, både objektiva mätningar med accelerometrar som man sätter på barn och unga, och andra när man tittar på steg och så vidare, då ser vi en minskning hela tiden från tidigare, och i alla fall början av 2000-talet, där vi har rätt mycket som vi tittar på. Samtidigt så ser vi också vad fysisk aktivitet och goda matvanor också betyder för våran hälsa och hur grundläggande det är, vilket då gör det otroligt oroväckande att se att vi får en normförskjutning mot ett mer stillasittande samhälle, vilket också då kan leda till givetvis rätt så allvarliga konsekvenser både för den enskilda individen och för samhället, med högre risk för en rad sjukdomar, men också det här välbefinnandet varje dag, att känna att man mår bättre, lättare få koncentrera sig, bli lite piggare och gladare. Och det är ju sådana direkta effekter av att faktiskt komma i aktivitet, och inte minst också av att vara ute i naturen, som vi också vet har positiva effekter på välbefinnandet ganska så direkt. Tycker du att samhället kommer med nog med insatser för att komma till rätta med den här utvecklingen som du ändå beskriver här? Nej, inte med tanke på så som det ser ut i vårt samhälle idag. Sen ska jag säga också att det finns ett stort engagemang, många som engagerar sig. Vi har många i vårt nätverk med 500 organisationer, vi har 1700 skolor som har visat intresse, vi har 900 förskolor som vill använda vårt stödverktyg för de här frågorna. Så att det finns ett stort engagemang, absolut. Men
Nej, fysisk aktivitet och goda matvanor har man nog inte riktigt tagit på samma allvar som kanske andra viktiga hälsofrågor. Och det blir än mer kanske aktuellt under den här pandemin när vi ser faktiskt hur grundläggande levnadsvanor är även när vi drabbas av den här typen av pandemi. Det är klart att inte det kan skydda oss mot allting, men det ger ändå oss en grundläggande bas att stå på, någon form av motståndskraft som är väldigt viktigt för alla åldrar givetvis. Även om vi fokuserar på nästa kommande generation så är det precis det viktigt för en vuxen eller någon som är äldre att få röra på sig, det här sociala, de här värdena som vi vet betyder så mycket. Mm. Det blir ju lätt att man, när man pratar om barn och rörelse, att man så här lite automatiskt tänker på idrott. Men vilken roll ser du att friluftslivet kan spela för barns rörelse? Jättestor såklart, och jag hoppas verkligen att inte det här bara är en pandemifluga med ökat intresse för natur och friluftsliv, för det är ju ett otroligt enkelt och fantastiskt sätt att röra på sig. Och idrott, det är klart att det ligger mig varmt om hjärtat, men idrott passar inte alla och inte alla som tycker att det är det roligaste som finns, och då är friluftslivet ett fantastiskt bra alternativ. Det är klart att det finns andra fysiska aktiviteter också, men just det här vardagsrörelsen, det är väldigt mycket det vi pratar om, att sänka trösklar och göra det enkelt. Och naturen är ju väldigt tillgänglig på många sätt, och det har vi märkt under pandemin, ibland kanske för tillgänglig så till och med blivit slitage, men den är fantastisk att den är så tillgänglig att man kan röra på sig på ett enkelt sätt som faktiskt inte kostar några pengar utan snarare ger fantastiskt härliga effekter på hälsan. Tack så hemskt mycket Carolina Klyft, verksamhetschef på Generation Pep, för att du var med oss här i Studio Friluftsliv ikväll.